Nu är det slut. Hello, Carl Lewis. Hi. Welcome to Stockholm and to Druvan. Great, thank you. Isn't it fun? Ibland undrar man. Så att nu tar jag grädden och häller vi i den. Vad som hände med folk som en gång var kända. There are some actors who are more limited than others. Jag hoppas att det framgick av de här två reportagen att brott verkligen inte lönar sig. To the extreme, I rock a mic like a vandal. Light up a stage and wax a chump like a candle. Dance! Få svaren i Vad hände med? Premiär tisdag 13 september på TV3. Deltagarna i Top Chef tar över två matstånd i National Park i Washington. Där ska de producera avancerade tilltugg som passar kräsna baseballfans. I Top Chef alldeles strax.